Hej och välkomna hit. Ja, vi firar ju 10-årsjubileum här efter 10. Och många, många gäster har passerat genom det här programmet. Och så finns det de som man känner alldeles extra för. Det här är en av dem, eller två av dem om ni kan skymta båda två. The woman let her feel the place. Way we rock and stick, we keep the ease. And in the night, like the night's cheese. Kama Sutra, baby, sexy, you out the. I'm about to cruise the night through. In a minute, boo, now you be through. Nature's gone, so we balling, far from falling. Calling on my peeps, scruffy, scruffy. Välkomna hit, Aisha och Linda. Alltså, ni skrattar mycket, för det här var... Ja, det var verkligen länge sedan, känns det som att titta. Alltså, jag hade glömt bort det här. Jag fick nu när jag såg det, just det. Vi var här. Man skymtar dig där, du står där bakom lite grann och dansar. Och... Men Aisha, du var ju då hiphop-drottningen. Och du var skivbolagsdirektör. Och Linda P. Pira, du var en rätt stökig ung tjej som försökte passa tider och vara med på det där tåget. Men du hade lite problem, va? Det gick liksom inte. Aisha ringde mig varje morgon och bara, vakna nu. Och jag bara så här, okej. Okay. Jag vet, försökte. Hon tog mig så jag fick praktisera, lära mig allt om musikbranschen. Vi var ute på turné och turnerade, så jag satte ändå... basen för hela mitt artisteri där. Och så hade vi himla roligt. Du var en väldigt ung skivbolagsdirektör, för du var vadå, 24 år eller något sånt där, va? Ja, alltså när vi började var jag kanske i 21-22 års åldern. När vi... Och hade han om budgetar och inspelningar och marknadsföring av de här vilda tjejerna. Ja. och du var där och ville så mycket, men du fixade inte riktigt det då. Nej, alltså jag kunde liksom inte pussla ihop det. Jag hade väl för mycket upp i hjärnan. Det gick inte, ingen arbetsmoral. Jag förstod liksom inte att man måste gå till jobbet och jobba för att den ska funka. Jag trodde bara det var så här en rolig grej. Liksom. Vad minns du, Aisha, från den här tiden? Ja, alltså det var ju också mitt ledarskap. Jag hade ju någon filosofi om att så här, man ska vara så öppen som möjligt och folk ska få inspireras fram istället för att det skulle vara... så mycket hierarkier och på det sättet. Som i den manliga skivbolagsindustrin, det var det mycket du pratade om, minns jag. Ja, jag ville göra allting annorlunda. Mm. Och det var ju jättespännande, men det var ju, vi var ju också unga och vi höll på att lära oss allt om livet, om människan, om oss själva. Så det var... Och jag var ute på besök där när du hade din lokal och vi var ute på långa promenader och du rev ditt hår, och för du trodde så mycket, inte minst på Linda. Och det har jag alltid gjort. Jag brukar säga att jag är hennes största fan. Det finns ingen större fan av Linda än vad jag är. Och det har jag varit sedan hon var tonåring. Mm. Sen vi började rappa i Hässelby på den tiden. Så att det... Och du var också min sidekick, kan man säga. För jag bjöd in dig för jag ville ha med dig regelbundet. Så du var med i det här programmet. Mm. Och det var så att du pratade om både det ena och det andra. Det var inte så att du sjöng. Och sen så kom vi på att du skulle få bjuda in gäster. Och då är det ju så med din bakgrund att den är jättespännande. Vi ska snart, jag ska hålla lite på det, du har fått ett toppjobb verkligen. Mm. Vi ska berätta det alldeles strax. Men din bakgrund är ju speciell. Du har fått intellektuell akademisk bakgrund från din pappa. Mm. Berätta om din pappa. Åh, den bästa, min stora förebild och min stora kärlek i livet. En fantastisk man som har gjort att... Jag har kunnat se världen på ett väldigt vackert sätt. Det som, alltså han var människa som alla andra, han var inte perfekt på något sätt. Men det han hade som var bra har gett mig en fantastisk bild av människan. För det var så att din pappa kom från Indien, kom tidigt till Sverige, redan på 50-talet. Ja, på 50-talet. Flyttade han till Vällingby. Ja. Så flyttade han till Vällingby. Ja. Och sen fick han jobb inom Sida, var det så? Ja, Sida och Danida, och reste runt i hela världen. Så mina syskon växte upp i Mellanöstern och
Jag växte upp i olika länder i Afrika. Och sen så blev han kär i din mamma i Botswana. Yes. Och då blev du och din bror till. Men sen tog han hand om er själv. Ja, det var när mina föräldrar skilde sig så flyttade vi vidare med min pappa, jag och min lillebror. Det är också den bilden av en man som jag har fått från honom har varit väldigt speciell och som har följt med mig. Din pappa lever inte längre. Han gick bort för, vad sa du, 3 år? 3 år sedan. Men vi har ett minne som vi har, det var starkt för dig, men vi bad dig titta på det här för att det är så fint. Du fick pappa. Nämligen bjuda in en gäst och då valde du att börja med din pappa. Berätta om din, du får presentera vad din pappa heter. Ghulam Qureshi, och jag vet, ja, du är med oss hela tiden för kärlek är starkare än döden. Och så här sa han om sin dotter. Ja, jag tycker hon är min prinsessa. Ja. Och jag är stolt över henne. Ja. Vad hon har åstadkommit, och jag hoppas att det fortsätter likadant. Ja. Mm. Och hon är precis vad jag hade önskat mig. Mm. Ja, tack. Härligt att höra. Ja. Jag har fått just det här att allting är möjligt. Det tror jag är jätteviktigt. Du har alltid sagt att allting är möjligt. Just det. Ja, det finns inga omöjligheter. Viktigt. Och sen så bara att följa med i ditt arbete som du gjorde när du var inne. Vad var det då? Du följde med. Ja. Vad tog du med Aisha på? På alla mina till exempel resor på landet i Afrika, i utvecklingsländer. Då så hade hon, du alltid Aisha med dig? Ja, hon följde med mig och hon såg hur till exempel vad vatten betydde för befolkningen. Mm. Hon såg det fattigaste av de fattiga och också i städerna där vi också hade problem med vatten. Mm. Även de rika som var det. Så hon såg kontrasten. Mm. Och det är det jag ville påpeka till henne, att alla måste behandlas lika. Mm. En del har tur i livet, men det betyder inte att man ska värna om de svaga och så vidare. Och det är det där som jag tycker hon har lärt sig. Och sen samtidigt att hon ska ha självförtroende. Mm. Vilken man! Vilken... Ja, och Linda, du känner också honom, för du har träffat honom. Ja, jag har träffat honom. Det finns ett sånt vackert talesätt. Man kan se på en kvinna om hennes far har satt en krona på hennes huvud och gjort henne osårbar. Och det brukade du säga till mig förut, Malou. Och jag måste säga också att du har varit en fantastisk inspiration genom åren, och syster, och din resa och våran resa, den är bara, du är magisk. Tack snälla, men nu ska vi berätta vad som har hänt dig. För det är ju så häftigt tycker jag. Du återvände till Vällingby, men som en stor pamp. Som teaterchef, konstnärlig ledare för Stadsteaterns teater i Vällingby. Ja. Det är fantastiskt, och det blev officiellt häromdagen. Ja. Verkligen, det är helt... Grattis! Ja, tillsammans med min fantastiska kollega Olof Hansson så ska vi göra så att byn lever ännu mer än vad det gör. Så det är faktiskt en otrolig chans och privilegie att få den plattformen som vi kan inkludera alla i, som alla genier som finns ute i 16 området som vi brukar säga, som är liksom hela Västerort. Det ska bli jättespännande, och sen ska vi, får du komma tillbaka när ni har mera konkreta grejer när ni ska visa. Jag tänkte bara, Linda, det var ju också så att du trodde att du hade strulat bort din chans som du fick. Ja, alltså jag fick en chans att göra hela den här leva ut mitt artisteri och med Aishas bolag Aquin Enterprises. Men jag var ju liksom inte tillräckligt mogen på den tiden. Så när vi inte gjorde det längre, då tänkte jag så här, men shit, jag kommer aldrig kunna göra det här. För jag har fått min chans och jag sumpade den. Mm. Sen blev du gravid och med råge får man säga. Och då är det så intressant, för då tror du ännu mer att nu är det slut. Ja, men då har jag fått tillbaka den här chansen. Och sen ska jag precis liksom skriva på ett kontrakt och bara gå in i hela grejen. Och då blir jag gravid. Ja. Och inte bara med ett eller två, utan jag blir gravid med trillingar.
och ställs liksom inför en så här, men gud, vad ska jag göra nu? Nu blir jag tvungen att välja här. Ska jag vara mamma eller artist? För att... Du var här och berättade om det. Vi ska titta på ett klipp vad du sa. Jag stod verkligen i ett val. Jag fick reda på att, jag fick reda på att det var trillingar också från början. Det och precis när jag ska få det här skivkontraktet. Så det blev jätte så här... jag tänkte, shit, nu måste jag välja någonting. Och det var ju jättesorgligt för mig att behöva välja bort någonting. Liksom. Men jag kom dit liksom till grabbarna där och de tyckte bara att det inte var, alltså det var inte ens konstigt så här. Jag bara, jag är gravid, de bara, aha, okej. Okay. Och sen så det var så okej. Okay. Ja. Men jag är ju tjej liksom, jag ska bli mamma. Nej, men det är inget konstigt. Alla är barn, det är inget. Salazar som kommer att vara DJ här. Mm. Han sa att killar åker in på kåken ett år och du är borta ett år. Exakt. De försvinner och kommer tillbaka liksom. Mm. Det är inga konstigheter. Ja, det blev vändpunkten. Du fick ihop alltihopa och det blev till och med bättre. Det blev bättre. Jag var liksom mogen för att gå hela vägen. Du var tvungen att bli mogen? Ja. Hur gamla är dina barn? De fyller 3 nu, 11 april. Fantastiskt. Och sen har du sa till mig där ute att för 3 år sedan ungefär, så var det som att då öppnades dörrarna för rapparna. Som kom in i finrummet på något sätt. Ja, det har ju hänt någonting igen. Det har ju kom en våg, en ny våg. Och det blev som att den blev mer folklig. Och nu har vi liksom, nu är vi på media, nu spelas vi i radio. Så det hände otroligt mycket där. Mm. Och samma sak med att förut var det lite annorlunda. Det fanns liksom bara plats för en tjej i den här urbana scenen. Men förra året hände någonting så det kom så många samtidigt så de kunde inte hantera det. Så de var bara tvungna att liksom sprida ut det. Ja, men det finns plats för många tjejer. Så det, jag är jätteglad över det. Och det är ju så fantastiskt tycker jag med rap för att det berättar ju en historia som annars inte skulle berättas. De här texterna är så viktiga. Du har varit på Dramaten, sommarprogram. Aisha också haft, du har sommarprogram också? Ja, sommarprogram. Ja. Och sen har du också, nu blir det Dansens hus. Mm. Och sen blir det säkert på Aishas teater också. Ja. Yes. Hey. Vi ska göra som gamla tider. Ja. Gå ner. Och jag har haft förmånen att ha er som bakgrundsrappare när jag försökte rappa. Det var otroligt kul. Du var ju grym på rappa. Ja, det var inte alla som tyckte. Men vi ska höra på en som är riktigt grym på rappa. För vi har en liten bit där du sjunger också. Vi ska titta på Linda. Vad vet du om att vakna, jag är kvar i min sömn. För det vi saknar kommer aldrig bli glömt. Säger skål till alla bovar i hand. Klova tills baren blir tömd. Verkligheten är knas, jag önskar allt var en dröm. Du vet det här för mig. Glädjetåren när vi gråter, ber en bön backstage. Gick på gården upp till logen, applåder och eloger. Tänk för några år sedan, back in the days. Hey, flyg iväg med min bror, syster. Kämpa mot misär där vi bor. Axa från denna värld, visa vad jag är värd. Letar efter styrka i min själ, i mitt blod. Tror du på dig själv. Du måste akta dig från askan och låta glöden bli till er. Plötsligt känns det som jag borde förstå. Inget är för evigt, evigt glöd. Det är inte över än, jag tror det finns hopp. Allting har en mening, äldre glöm. Det är galet. Ni blev en mamma och rappare. Vi fick ihop det. Alltså jag måste säga, du kunde inte ha fått något bättre hem än hos Redline. Alltså. Nej, alltså jag känner mig så välsignad att jag fick den här chansen igen. Och att jag fick det hos helt rätt människor. De visste Redline liksom, som är ett skivbolag, precis, Röda linjen. Och bröderna Salazar och Stor måste jag också säga, som tog mig under sina vingar. Liksom. Just det. Om man ska sammanfatta de här 10 åren, ni har ju också växt upp i förorten, varit representanter verkligen för förorten och så sitter ni här nu väldigt etablerade. Vad kan man säga nu om hur är det nu och hur har de här 10 åren varit? Stor fråga. Ja. Alltså det jag ser det är att jag tycker att det fortfarande finns alldeles för lite. Jag kände det redan då när jag var ung. Jag hade inga förebilder i förorten. Förrän Aisha kom egentligen. Jag hade inga kvinnliga förebilder heller. Nu pratar jag ifrån det perspektivet. Men
överhuvudtaget. Att det, liksom, det borde börja mycket tidigare i skolan. Det finns så mycket resurser, det finns så mycket grymma genier som Aisha säger. Som skolan borde uppmärksamma och använda. Använd dem. Använd resurserna som finns. Mm. Alltså, jag förstår liksom inte... Jag ser att det finns så mycket potential i Sverige. Det är det jag alltid älskat med Sverige, att vi har sån plattform att vara liksom så långt fram i tiden. Men vi förvaltar inte allting som finns. Vi förvaltar inte all kunskap som finns. De jag lär mig mest av nu, det är alltså de så välutbildade människorna i ytterstan, i de olika förorterna som har sån kunskap och så här sjätte sinnen av vad vi kan göra för att lösa problem. Och att vi inte förvaltar det gör att det är frustrerande att se det. Och det är ju olika strukturer som finns som orsakar alla de här... Det måste baka samman mycket mer. Det är som olika världar som inte fungerar ihop. Som inte fungerar ihop och också att man... Det finns en okunskap att fånga upp det som verkligen finns i Sverige. För att vi är ju, som vi kallar det nu i förorten, för kreoler. Alltså, eller Sverige, alla vi som är blandade och blandar olika kulturer och på alla olika sätt. Den blandningen gör att vi hittar nya idéer och nya lösningar och ett nytt liv. Och okunskapen att fånga upp det är problematiskt. Mm. Och jag tror det var det Stadsteaterns chef och vd Benny Fredriksson tänkte när han tog in dig. För nu är det ju upp till att bevisa, Aisha. Yeah. Hur vi ska göra. Inga problem. Det här en sista grej. Om ni får rikta er till en kamera. Vi ska se om vi hittar en kamera här. Kamera 4 där borta. Och säga vad ni tycker att man ska göra i skolan. Jag har ju bjudit in Gustav Fridolin som senare i en längre intervju ska prata om skolan. Och framförallt lärarnas situation i skolan. Vad skulle ni säga? Aisha, vill du börja? Ja, jag skulle säga att man måste göra en reform i läroplanen och titta på att skolan skapades för kanske mer än 100 år sedan, det som vi utgår från idag, och att man behöver en mer destruktiv plan, alltså att se att man lär sig att tänka mer än att bara lära sig fakta. Har du någon konkret fråga till Gustav Fridolin? Hur gör du för att få ett postkolonialt perspektiv? Oj, jag tror det där måste du förklara. Ja, hur kommer ni, eller ska ni, eller implementera ett postkolonialt perspektiv i skolan? Mm-hmm. Okej, okay. Ja. Får se, han fångar den bollen. Ja. Linda, vad skulle du ställa för fråga till utbildningsministern? Jag tror att det var det här som jag sa innan. Varför... Vi är så berikade i Sverige. Vi har så mycket resurser. Varför inte ta in dem tidigt i skolan? Unga människor. Alltså, det som Aisha säger också, läroplanen, den är ju gammal. Liksom. Vi måste förnya. Vi måste ta med bra förebilder tidigt i skolan. Precis. Mm. Vi måste ta vara på det vi har. Och där sitter ni. Ni kommer få en förfrågan direkt antagligen. Vad roligt det var att ni kom hit. Tack för att ni gjorde det. Tack, Malou.